Snälla! Hurra, nu flyger det! Hurra! Oj, titta! Nej, men vad är det? Ett flygande skepp. Nå nej, det där är en flygande korg. Vid min svans, det verkar som om någon skulle ha stulit snorkens uppfinning. Vi flyger ju! Hurra, hurra, det här är roligt! Du lyckades, Fredriksson. Ja, det fungerar ju riktigt fint. Oj nej, och jag som trodde att jag skulle vara den första som flög. Vid min svans, det verkar som om någon skulle ha stulit snorkens uppfinning. Nåja, men hans korg kan i alla fall inte flyga snabbare än mitt skepp. Klart att det inte kan. Och han måste följa vinden. Men du kan flyga åt vilket håll du vill, till och med mot vinden. Tänk nu. Ja, just det. Det var värst. Vi är visst djupt nere i havet. Nej men, titta där! Det enda tråkiga var att han bara kunde ta en passagerare åt gången. Men jag kan lova er en sak. Mitt nästa skepp ska bli så stort att vi alla ryms i det.